Gumman har handlat smink. Hej allesammans, gumman har handlat smink på Black Friday. Och idag tänkte jag att vi skulle göra en helt enorm Black Friday haul. Och jag tänker att det inte behöver någon introduktion överhuvudtaget, utan jag visar allt smink och skönhet som jag har köpt på Black Friday eller Black Week 2023. Okej, så den här gumman älskar ju att handla smink och skönhet, och det här är ju faktiskt mitt heltidsjobb. Ingen normal person behöver så här mycket grejer, men jag har passat på att handla några av de sakerna som jag verkligen har velat testa, både för er skull och för min skull, och göra content med. Och jag tänker att jag bara kommer hoppa rakt in i det här. En av de första grejerna som jag köpte var ifrån Makeup Mecca. Och det är av den stora anledningen att jag inte gjort någon Makeup Mecca video på väldigt, väldigt länge. Alltså en renodlad full face Makeup Mecca. Och de har ju släppt massor av nyheter, så jag har faktiskt köpt en hel del av dem. Och de hade otroligt bra grejer under Black Week. För det första, de här tänkte jag faktiskt att jag skulle öppna på min TikTok. Men jag har köpt två stycken mystery bags ifrån Makeup Mecca. Så de här kommer jag inte öppna i den här lilla haulen. I'm so sorry om ni ville se det. Men spring över till min TikTok, för jag fixade det där. Det här är alltså två stycken mystery bags ifrån Makeup Mecca. Och de här kostade typ 50, jag vet inte, 50 spänn styck, 100 spänn styck kanske. Och det är massor av grejer i de här. Så jag är supertaggad. De kommer säkert, en del av innehållet kommer, vad ska jag lägga de här grejerna? Jag får lägga de här nere då. En del av de här sakerna kommer garanterat att synas i den Makeup Mecca video. Men här ska ni få se då allting som jag faktiskt köpte. Jag river väl upp här. Först och främst så köpte jag ett nytt borstset som jag aldrig hade sett innan. Den här hade de en speciell kampanj på. Och det är tre stycken, vad mjuka de är. Det är tre stycken ansiktspenslar, och så är det tre till ögonen och brynen. De ser så fina ut, och kommer i det här jättefina caset. Det här var så billigt under Black Week. Jag tänkte att det var alldeles perfekt att testa i en video. Sen så köpte jag, det här är nog också en mystery bag. Den här lägger jag bland mystery bagarna. Det där är en mystery bag också. Just det, jag köpte den här. Det här är Daily Need Lightweight Moisturizer. Jag tycker att de gör jättemycket bra hudvårdsprodukter hos Makeup Mecca. Men det här hade SPF 30 i sig, och det gillar jag verkligen. Jag gillade på min torra hud, jag gillade flötiga, feta känslan. För det både återfuktar och lämnar min hud återfuktad hela dagen. Så det här köpte jag på Makeup Mecca. Sen köpte jag en ögonskuggspalett. Kommer inte ihåg vilken jag valde. Här försökte jag välja, som ni också kommer se under resten av haulen, att jag har försökt att tänka väldigt så här contentmässigt. Förstår ni? Att jag ska kunna göra någonting. Åh, vad fin! En video eller så på den. Och det här tänker jag ju då att jag ska göra en ramlade lite här förut. Eller ramlade, jag slog i lite här förut. Jag har lite ont här nu, hela det här benet. Men så här ser det ut. Det ser ut som samma färger som jag använder här. Om ni vill se någonting mer specifikt på kanalen, skriv en kommentar. Så liksom, åh vilka saker jag köpte. För att jag, då liksom lägger på ett kol, förstår ni, på de sakerna som ni vill se allra mest. Det här är Cheeky Blush, ett krämrouge som de hade. Den här är jag taggad på. Det här är deras Soft Tint Serum Foundation. Och det ska vara en lystergivande, lättstäckande foundation med SPF 30 i sig igen. Och den här såg så fin ut på modellerna på hemsidan. Och jag kan inte förstå att jag inte har testat den. Så jag är excited. Här är en så här bryn, ni vet, spoolie och spatel på andra sidan. En Rise and Shine Highlighter Concealing Pen. Sedan har vi en Brow Lamination Power Gel. Jag har nyligen gjort ett nytt brow lift i mina bryn, så att jag älskar att gå tillbaka lite mer till en gel då. För det är så himla enkelt, för brynen sitter ju precis där man vill. Annars vet ju ni att jag är big fan av vaxprodukter. Men där har vi alltså Brow Lamination Power Gel. Sen har vi deras nya, eller det här är nya förpackningar, men det kommer fler. Jag ska se om jag kan få upp dem samtidigt. Nej, okej, okay. Just det, jag köpte flera av såna här färger. De här var så billiga. Jag tror att jag köpte de här för 20 spänn styck. Men det här var så cheeky blushen. Jag köpte kanske alla färger. Gud, jag kommer inte ihåg att jag gjorde det. Jag blackade väl ut, det är samma sak här. Jag köpte två färger utav den här soft tint foundation. Nej, vilka två köpte jag då? Ja, jag köpte soft light och soft fair på foundationen. Men de här liquid produkterna, jag ska se här. Här var den som var ny. Vi har köpt alla tre. Hallå? Hallå, där var den tredje. Den här har ni sett hos mig innan, Liquid Illuminate. Ni har också sett Liquid Bronzen. Men de har också släppt Liquid Blush. Och då tänkte jag, jag köper hem de här i de nya förpackningarna. Så kan jag göra som en liten, alltså
jag ville göra som en liten helhet liksom i det här. Så flytande blush bronzer highlighter. That's what I'm about. Och sen ska vi se här nu då. Gud, jag köpte så mycket mecka. Men jag kände typ att jag ville som sagt få ihop ett full face utav prylar. Jag köpte ett Matte Your Selfie Setting Powder. Ett setting powder som inte jag har testat innan. Jag köpte också deras två nya Glossy Lip Oils. Alltså jag har ju testat deras tidigare färger, men någon sa till mig, jag såg det kanske var en TikTok, som sa att om möjligt så är de här ännu bättre. Så de där är jag taggad på. En till färg highlighting penna, jag köpte två, jag brukar köpa två. Sen har jag en Illuminating Primer samt en Flick a Brow. Det här är en sån här penna ni vet, alltså en sån här ni vet som jag gillar att använda. En tuschpennevariant som inte jag har testat ifrån Makeup Mecca innan. Och det var då tillsammans med Mystery Bags än det jag köpte från Makeup Mecca. Det som jag är allra mest taggad på tror jag är läppoljorna och de här flytande tror jag. I'm very excited about it. Så det var det som jag först och främst köpte från Makeup Mecca då. Som sagt, lätta jättegärna en kommentar om ni vill se liksom en fullfest Makeup Mecca. Annars kanske, om det är ingen som vill se det, så kanske jag gör typ en TikTok eller så istället. Men jag tänker i alla fall att det var länge sedan jag gjorde en Makeup Mecca dedikerad video. Sen så var det så att nu ska vi se här, oj det sitter en frans på den här för jag har lagt den framför mig. Världens bästa Glass God släppte två stycken nya paletter på Black Friday. Det här är Gal on Jupiter, som är, alltså kolla på den här kalla jävla drömmen eller. Jag skulle ha sminkat med mig den här idag, men det blev inte så. Alltså kolla på de här skuggorna. Och sen så är det Gal on Venus. Och kolla på den här, alla ni förlåt, alla ni som någonsin har sett min palett med Gloss God, som inte längre finns att köpa. Den hette Incendio och var väldigt väldigt lik den här då. Förutom att i den här nu då, så är ju deras special effects skuggor. Och alltså kolla på den här. Jag använde den här nyligen, men jag lämnade den i Stockholm till, alltså jag filmade med Filippa Tormo nyligen en YouTube-video, och hon bara, oh my god, de där ser sjuka ut. Så hon fick dem av mig. Och sen så fixade jag två stycken nya till my shelf. Så att jag har använt den här, fast den här är inte använd. Och när de då släppte de här två nya då, för det här är ju då deras serie som heter Gal On, alltså Venus och Jupiter, så har de också gjort om framsidan. Så jag kunde ju då inte låta bli att snagga dem också då under Black Friday givetvis. De har då gjort om utsidan och så på de här och liksom boostat upp dem lite. Den här har ni ju sett många gånger, i alla fall på min Instagram. Det här är Gal On Mars. Sjuka effektskuggor kan jag säga. Sinnessjuka. Men det här är ju min absoluta favorit. Och jag hoppas att de inte har fuckat med formulan. Ah, kolla bara på den. Det här är Gal On The Moon. Och de här är ju då duochromade. Så jag har då alla fyra av de nya paletterna från Gloss Gods. Och jag är, jag kan inte beskriva hur taggad som jag är på det. Jag tänker bara ta en ny låda. Jag har bara öppnat dem för att kolla så att det inte var typ ett PR-bud eller så när de kom. Vad var det här då? Ah! Det här var det första som jag beställde på hela Black. Det här var typ intro till Black Week. Det var inte ens, här min mugg, jag ska bara dricka lite saft. Det här är då det första jag beställde och det var typ vad ska man säga? Det var inte ens Black. Det var inte ens Black Weekend. Oj oj, hejdå Makeup Mackies. Ska jag börja riva saker redan så kommer det här bli en hella lång video kan jag säga. Det kommer bli ändå. Buckle up, men det är i alla fall Sephora. Och jag har köpt en Southens massa ifrån Sephora. Ställer den här framför mig så ska vi dra. Jag bara drar dem. Först och främst har jag köpt den senaste Gloss Bomb Crystal Holographic Lip Luminizer. Det här är alltså lilla julkittet som man kan hänga i granen. Men det här är alltså Fenty Beautys limiterade gloss. Jag säger det, jag har sagt det förut och jag säger det igen. Fenty Beauty gör världens bästa lipgloss. Och den här nya färgen ser magisk ut. Sen har jag köpt de här och det är tre stycken så jag kan lätta fram dem i tre. De här måste ni ha sett på TikTok eller så om ni tittar mycket på smink. Det här är från KVD Vegan Beauty. Det är deras Dazzle Gels. Och ni ser ju på framsidan på de här att den ska vara en grön, en blå och en lila. Ja, fel ordning, ni förstår. Och jag kan visa en då. Det här måste jag, så den här måste jag testa typ. Alltså jag behöver ha det på mitt öga nu typ. Men kolla här, det är som en liten burk. Och här i så är det då, kolla, som en gel, en kräm, det är hela locket för jag vänder den upp och ner. I värsta sjukaste duochromen. Och jag kan inte beskriva med ord, de videorna på TikTok är fan
brutales kan jag ju säga vad de ser nice ut. Så jag kunde inte låta bli, så jag köpte alla tre innan de fucking går viralt. Och jag har aldrig haft tid att se dem igen. Jag köpte nya paletten ifrån Huda Beauty. Det här är deras Pretty Grunge. Och den här ser ju magnifik ut. Alltså jag orkar inte. Alltså jag orkar inte. Alltså kolla, kolla utsidan. Åh, för det första så stannar vi ju verkligen Huda. Åh, my goodness. Alltså lägg av. Kolla på den. Kolla på den fucking ögonskuggan. Kolla den här, jag måste. Måste bara på de här två. Kolla de här. Motherfucker. Kolla bara på min typ. Alltså skojar ni med mig eller? Skojar ni med mig nu? Kolla på den. Ja, då är det jag då som säger upp sig från YouTube-ande. För jag behöver bara sitta och titta på detta. Nu måste ta fram en sån här bomullspan. Det är det här jag inte ska göra under hauls, hörni. Men alltså kolla bara. Jag orkar inte. Det här är det finaste skimret jag sett i hela mitt liv. Jag skojar inte ens. Jag är i alla fall sjukt taggad på den där Pretty Grunge-paletten. Alltså den ser så fin ut. Jag kan inte beskriva med ord hur fin den ser ut. Så den där måste vi också testa då. ASAP. Och det är ni som bestämmer som sagt. Det är ni som bestämmer vad som ska testas nu och vad som testas efter jul och nyår och så. Jag köpte två stycken saker från Makeup by Mario. Ni vet, jag gjorde en Makeup by Mario-video och köpte allting som fanns på hemsidan när Makeup by Mario släpptes. Ni älskade den videon, jag har älskat mina Makeup by Mario-grejer. Men det är två stycken som jag har varit så här, två stycken saker som jag har velat ha. Jag testade ju nyligen i typ så här, smink jag hatar video. Fast ni förstår ju om ni tittade den i 30 sekunder att jag hatar dem ju inte. Men jag pratar om den här då, men i en annan färg. Och nu har jag då köpt den nyaste. Den här heter Master Crystal Reflector Quartz Highlighter. Och nu har jag köpt en ljusare då. Så den där ska vi testa super super snart också. Verkligen. Men det här är någonting som jag var så ledsen inte fanns på hemsidan när Makeup by Mario släpptes. Det här är deras Master Eye Prep and Set. Och det här är alltså ögonskuggsbas kan man väl säga. Det här är hela liksom. Det här är liksom bas till ögonlocket och ett setting powder att kunna pudra på om man vill ha en matt skugga eller inte. Och den här var ni så många som bara, vi vill veta om de är bra eller inte. Och jag älskade Makeup by Mario. Jag vill säga att de här två Makeup by Mario produkterna förresten inte var nedsatt under Black Week. Men för att jag ändå shoppade, jag bara, de kommer inte bli nedsatta heller eftersom Makeup by Mario är så nytt och hett och så. Så jag bara, jag passar på. Så fuck you Sephora, om de här kommer på det. Jag bara skojar. Om de här kommer på rabatt snart så blir jag. Okej. Sen köpte jag äntligen Fenty Beauty, eller Fentys egentligen, Rihannas, deras Eau de Parfum. Parfymen, och jag köpte då istället för att köpa parfymen som jag har tänkt köpa jättelänge, så har jag då köpt deras julkit. Och det är fullstorlek parfymen och 10 ml parfymen. Och Natasha redigerar ju då den här. Ni vet ju att jag har min lilla Natush, även kallad Globby Nats. Hon redigerar ju den här YouTube-videon och många av mina andra vanliga YouTube-videor. Och vi tittade på den här när vi var i Stockholm alltihop, men den fanns inte i lager, bla bla bla. Jag vet inte om hon har fått tag i den här, oavsett. Damen kan få 10 millan om hon vill ha den. Hook me up girl. För att jag behöver ju bara en utav dem. Men jag tänkte julkittet kostade lika mycket. Alltså den var billigare än parfymen i ordinarie. Så den här jag så taggad på kommer 100% en TikTok slash Instagram slash shorts. Apropå parfym så är ni så många också. Varför köpte jag en 100 mil? Är jag gjorda pengar eller? Det här är i alla fall Dolce & Gabbana's deras nya Devotion. Och ni är så många som bara, Margareta du kommer att älska den här. Och jag bara, nej det är bra tack. Jag har på riktigt 15 parfymer där borta som inte jag har öppnat än. Och så har jag köpt två nya här nu. Är det den enda? Jag tror säkert att jag har köpt någon mer i de andra paketen. Oh lord have mercy. Hur som helst. Och det här är då Devotion. Kommer också göra ett första intryck på något sätt på mina kanaler. Så jag vill inte öppna upp de här. Men doftnötterna i den här doftnötterna. Nu du. Doftnoterna, Margareta, är vanilj, orange blossom och citrus. Och died dead R.I.P. me. Jag tror på den här, vi får se. Sen köpte jag, oj oj, lille vän. Åh gud, jag kom på att det är en parfym till i det här paketet. För jag måste ju ha blackat ut när jag beställde det här. Jag har också köpt Gisu, jag vet inte hur man säger, deras nya läppolja med skimmer.
Jag har redan originalet. Jag har en parfym till där i, men jag köpte också en liten palett till ifrån Natasha Denona. Jag älskar Natasha Denona och jag kunde inte låta bli den här. Förlåt, men är den här gjord för mig? Alltså, antagligen så satt ju Natasha Denona där på kontoret och bara, åh, vad ska vi göra för att Maggisen ska hitta en ny favorit? Jag älskar allt Natasha Denona gör, men ni fattar ju, men kolla på den här färgskalan. Jag orkar inte ens. Blå, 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 blå. Blå, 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 blå. Blå. Och jag kunde ju då inte köpa den här. Det förstår ni väl. Mini Trio Chrome Palette. Alltså, snälla, om jag inte hade köpt den här så hade ni sagt bara, Maggisen, what are you doing? So this is what I'm doing. Okej, bra. Purri, purri. Och sista parfymen som jag köpte. Oj, oj, oj. Sista parfymen som jag köpte från Sephora är det nya från Kajali. Eller en, de har fan släppt två nya sen dess. Vad fan går de på i det kontoret? Men det här är i alla fall deras Oudgasm Vanilla Oud. Och den här ska vi såklart också göra någon typ av... Fan, den här vill jag. Jag vill sluta den här nu. That's what she said. Förlåt. Nej, that's what he said. Men skitsamma. Öppna den nu. Jag vill öppna den här nu. Jag sa, älskar att jag sa vad de andra två bara... Jag ska inte öppna dem, jag vill göra en first impression och så vidare och så vidare. Och nu bara, oh my god, so sexy. Alltså jag älskar Kajalis parfymer, de är så sjukt goda. What? Oj, vad jag kommer att få. Oj, oj, snacka om ord. Vanilla. Oj, vad snöret är här nu då. Det är väldigt, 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 väldigt stilla i det här rummet. Vill jag bara varna er för, om ni undrar varför jag alltid sitter här och blir här på parfymer. Snacka om en vaniljaord, eller vanilja, en vaniljaord alltså. Fan vad god, nu har jag ganska mycket parfym på mig. Men det ska alltså vara vanilj, socker, pralin, saffran, vit mysk och oud. Och det luktar så gott, okej, okay, det här kan bli fucking vinterparfymen alltså. Jag orkar inte mer. Jag måste lägga tillbaka dem, du vet. Jag har redan färdigbyggt på hela mitt bord framför mig. Och det bådar ju jävligt gott när vi precis har börjat, eller? Det var haulen ifrån Sephora. Ingen liten haul, kan man ju säga. Jag kommer givetvis att länka alla produkter som jag pratar om idag. Det har jag ju då givetvis länkat ner i beskrivningen. Och det är en jävla massa, kan jag säga. Vi är inte ens halvvägs. Jag beställde lite ifrån Space NK. Det är min favorit brittiska hemsida. De har ingen tull, inga avgifter, ingenting sånt. Och jag kunde ju såklart inte låta bli att beställa från Space NK. De hade upp till 30% på allt. Och jag kunde då som sagt inte låta bli. För det första så köpte jag ett litet julkit som jag ska ha med mig. Som jag ska ha med i... Jag ska göra typ ett litet så här presentkit video eller live eller något sånt. Och det här är då en vad ska man säga? Mini kit. Ser ni? Minisar, och det är serum så att de är inte så jättesmå. Eller alltså, de kommer räcka väldigt länge. Det är 15 ml var, men det är i alla fall niacinamidet, hyaluronic acid och caffeine solutionen. Den här kostade typ strax över 100 spänn. Sjukt bra julklapp till hudvårdsnörden. Älskar. Och jag vet också, efter att jag har gjort min presentvideo, så vet jag precis vem i min närhet som ska få den här. Men det säger jag inte här ifall de tittar. Någonting som jag, det jag framförallt köpte på Space NK, som de har ju en hel del märken som vi inte har här i Sverige. Bland annat Tatcha. Och nu då, sist i världen ungefär. Alltså sist i världen, Tatcha är ett japanskt lyxmärke. Men alltså nu ungefär sist i världen. Alltså kolla, det kommer i en sån här och en sån här. Oh my god, okej, då ska jag inte bryta den eller. Oj, och där är den här lilla skrapeluringen. Jag vill ju göra en video på den här såklart. Här är den här lilla coinet som man ska använda för att skrapa upp primern. Men den ser ut så här. Ser den en bild någonstans eller? Men alla vet väl vilken The Silk Canvas är eller? Det är alltså en burk med en silk primer i en burk med en kräm som man skrapar upp lite och lägger på ansiktet. Och jag vill, anledningen till att jag inte bryter det nu är för att jag vill göra en video när jag liksom första intrycket. Äntligen, har jag inte testat alltså. Har jag någonting mer ifrån? Från något annat än sista märket jag ska visa. Jag har massa saker här i. Men ja, jag köpte den här. Det här är från Charlotte Tilbury. Det är deras Airbrush Flawless Lip Blur. Jag kan också säga det att jag beställde från Charlotte Tilbury
deras egna hemsida med lite julkit. Men det var bara julkit och de, alltså jag tog inte med dem i Black Friday haulen, för att de julkitten kommer att vara med i min video med bra och dåliga julkit. Eller bra kanske bara, jag har inte bestämt mig om jag ska ta med dåliga än. Men jag kunde inte låta bli, jag köpte den här i Pillow Talk eller? Ja precis, det är typ deras lip blur som ska vara typ ett mousse. Så den ska jag också testa. Och sen då de sista grejerna som jag köpte här i, som är en hel del, det är från märket Kosas. Och de har jag tänkt att om ni vill se en video så gör jag det. Kosas är ju då kända framförallt för sin foundation. Och den foundation heter då Skin Improving Foundation. Och jag köpte den i färgen Light Neutral. Och det här är, nu ska vi se, den ser ut så här, känner ni igen den nu? Och det här är då, köpte jag inte två färger? Nej, jag köpte den i en färg. Okej, men hur som helst så köpte jag den här foundationen. Och sen köpte jag då givetvis den matchande concealern. Och jag köpte i två färger, 03V och 01N köpte jag i concealern. Och concealern är ju en dunder favorit alltså, hos så himla mycket många influencers. Och jag tänkte att jag ska köpa den hur länge som helst, men jag var typ så här, ah, finns ändå inte i Sverige. Men Space NK har ingen tull, inga avgifter, ingenting sånt. Så jag tänkte, fuck it, nu kör jag. Så concealern, foundation. Jag har också The Sun Show Baked Bronzer. Jag har ett litet läppkit med lip oil och wet stick, typ som ett färg, alltså ett läppbalsam, färgat läppbalsam. Jag tog också en ögonskuggspalett, den färgerna ser ut så i den. Och jag har ett 10 second eye gel watercolor, och då tog jag ett skimrigt typ champagne. Och sen har jag faktiskt två produkter till från Kosas här borta som jag har köpt slash fått, jag vet faktiskt inte, nej jag har köpt vid ett annat tillfälle. Så de här grejerna kommer jag ju då att testa en video om ni vill se det. Kosas är ju verkligen otroligt populär på typ TikTok och typ sånt. Men jag har inte testat. Så I'm excited about it. Och det var det som jag köpte på Space NK. Nästa affär som jag handlade på var P. Louise. Och det här var ju tekniskt sett inte ett Black Friday, alltså det släpptes vid Black Week, men jag köpte också lite annat, det ligger framför mig, jag har sorterat upp det för att jag hade först inte tänkt att ta med det, för att jag tänker göra en video på den här. När ni får den här Black Week, eller när ni får den här Black Friday haulen, så har precis nyligen, tror jag i alla fall, en P. Louise video gått upp. Det är när jag testar P. Louise saker från adventskalendern, och det var en så rolig video och jag blev så inspirerad av kalendern och allt sådär, så jag köpt lite och jag tänker visa vad som är i den här först. Jag köpte, P. Louise har släppt en kollektion tillsammans med världens största skönhets-tiktoker Michaela. Och hon har släppt då en, och jag har köpt hela kollektionen förutom penslarna. För att jag kommer inte, alltså jag känner verkligen att penslarna blir bara bortkastat. Hon har släppt två stycken flytande highlighters. Och det här tänker jag, om ni vill se en YouTube-video så gör jag en YouTube-video. Men om jag inte får så många som skriver att de vill se en YouTube-video, då kommer jag göra en TikTok-video, eftersom ni precis har fått en P. Louise-video. Det beror också kanske lite på hur bra den videon har gått när jag väl sätter mig ner och gör det här. Men det är i alla fall två stycken flytande highlighters. Två stycken flytande blush som jag redan har testat formulan på, älskar. Men det är två stycken lila blush, vilket är, alltså wow, det är så smickrande med lila blush och folk, they are sleeping on it. Så de köpte jag givetvis båda. Och sen så har vi här, så har vi en Skin Bling Highlighting Powder. Ska vi titta hur den ser ut eller? Jag kommer inte ens ihåg. Jag kommer bara ihåg att hela kollektionen ser så jävla fin ut. Nu ska vi se här om jag kan se hur den ser ut. Aha. Jag förstörde kartongen lite, aj, lägg av, kolla. Asså, allting P. Louise är så jävla gull. Oj, oj, oj. Vad fin, okej, okay, I'm excited about it. Om vi säger så. Jag är väldigt, väldigt taggad. Vi får se vad det blir utav den här, jag lägger den så länge. Sen är det två stycken ögon, eller franskollektioner. Och jag tror aldrig att jag har testat ett par fransar förutom i förra videon då ifrån P. Louise. Och sen, sist men absolut inte minst, ifrån själva Michaela och P. Louise kollektionen då, så är det ju ögonskuggspaletten. Och för det första så är den enormous. Alltså, det här är P. Louise Michaela To Have and To Hold In Case You Get Cold. Alltså du vet, jag orkar inte ens. Och på framsidan då så är det en liten illusionsbild på henne och hennes man. I'm excited about it. Alltså den ser så fin ut. Det här kommer inte vara allas kopp av te, ska jag säga, men det här är Maggisens kopp av te. Nu blev jag sugen på en kopp te. Nu ska vi se, när jag spelar in den här så är det klockan sent också. Så här ser det ut på framsidan. Och kolla nu.
Nej. Jag orkar inte mer. Alltså jag orkar inte mer. Förlåt, men alltså jag är ju besatt utav blå ögonskugga. Och kolla de här multichromes. Nej, men jag orkar inte mer. Oj, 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 det här kommer bli så bra. Och alltså ögonskuggsformulan på P. Louise. Woo! I'm excited about it. Så det var liksom Mikaela-kollektionen. Jag ska bara ta ner den här igen. För videons skull. Låtsas vi i den videon, hörni. Men jag har aldrig öppnat denna, så ni. Det är ett första intryck helt, så ni har aldrig sett denna. Det som jag mer köpte från P. Louise, som inte är då ifrån P. Louise och Mikaela, var A Flirty Flash of Death. Och det var så tre stycken, och jag vet inte, jag minns inte att jag köpte tre. Jag tror att jag har fått fel, för jag har fått Time for Tea, Butter Brulee, Time for Tea. Så två stycken är samma. Bronzers, flytande bronzers ifrån P. Louise. Och I'm excited about it, men som sagt, jag kan ha fått den för mycket, eller så råkade jag beställa den för mycket. Och sen kunde jag inte låta bli den här. När ni ser den här så kommer ni också precis förstå varför jag inte kunde låta bli den här. Det här är alltså deras AM to PM, no risk, no magic. Och det här, hörni, ni kommer snart att förstå. Ni tänker då, med Margareta, du har 15 ögonskuggspaletter framför dig. Behöver du en till? Håll käften med den där negativiteten. Jag behöver en till. Jag behöver faktiskt många fler, men ni kommer förstå nu. Är ni redo? Nej, ni är inte redo. Ah, jag kan ju ta ner mig. Folk gör, det är så mycket neutrala ögonskuggor just nu. Alltså jag skojar med mig. Skoja med mig, skoja med dig. Det här är mitt fucking liv. Och den här var förhållandevis billig, alltså. Jag vill också verkligen påminna er om ni ska beställa från P. Louise. Verkligen, verkligen påminna er om att det är tull och avgifter ifrån P. Louise. Det är till skillnad från Space NK, som också är brittiskt, så är det inte tullfritt och så vidare. För hela den här kollektionen, de här tre bronserna och den här, så betalade jag 1000 kronor i tull. Samma sak med adventskalendern som jag köpte, ungefär 1000 kronor i tull. Så ni måste räkna med det. Det står på Tullverket exakt hur mycket det kommer bli, så ni behöver inte bli chockade liksom. Utan man kan fylla i på Tullverket hur mycket man handlar för, och då vad det sen kommer kosta. Och sen så kan det variera jättelite för kronan, beroende på vem det är som gör. Till exempel så beställde jag med UPS, och då är det UPS hanteringsavgift också på det då. I'm very excited about this. A pellet. Okej, okay, okej. Okay. Vi har två stycken paket kvar. Och jag har ett jättekul paket som vi definitivt ska, eller jag har två jättekul paket över såklart. Men jag är väldigt taggad på det här. Och jag har öppnat det en gång redan, för att jag var tvungen att kolla så att allt hade kommit korrekt. För att ytterkartongen, för den kom med ytterligare en kartong, den var så jävla banged up, så jag var tvungen att kolla. Och det här är från inget mindre än House Labs av Lady Gaga. De House Labs är alltså Lady Gagas egna märke, och de måste ju ha en av världens mest hypade foundations. Så jag köpte helt enkelt en eller två produkter av varje sort på deras hemsida, för att vi ska tillsammans göra en video. Det är en av de mest efterfrågade kändismärkena, och jag har inte testat en enda produkt från House Labs. Och de hade 25% på allt på hemsidan och ett gratis express frakt till Sverige. Alltså nu spelar det inte någon roll, för den har ändå legat här, men ni fattar, det var nice. De betalar också alla avgifter och tullar och sånt innan. Så ingen extra avgift eller tull eller så på House Labs paketet. Och den här tänker jag att vi gör en video med. Om ni vill se det såklart, och lämna en kommentar. Och här kommer vi inte sportsa någonting. Jag vet att vi inte har sportsat så mycket ändå, men jag vill verkligen bli så. Men det enda, eller jag köpte två stycken av deras foundations. För att jag kunde, det var jättesvårt tyckte jag att avgöra färger. Men jag tog i alla fall 170 fair neutral och 110 light neutral. Och jag kan ju bryta den här lite grann, så att ni, det är jättemånga av er tror jag som kommer vara såhär bara, hur ser de ut? Jag vet ingenting. Men sen nu när ni ser den här foundationen så kommer ni bara, vi har sett den. Och jag kommer då att säga det att det, alltså den här har gått så viralt. Och det här ska tydligen vara den sjukaste transferproof foundation ever. Kolla. Gud, den här ser lite för mörk ut för mig. Vi får se, men så här ser den alltså ut, ni har säkert sett den. Och jag köpte ut två färger, för att den här ska vi göra ett full face, vad heter det, med wear test. För att hela grejen med House Labs av Lady Gaga, att de ska vara sjukt hållbara. Alltså vi snackar sinnes, vi snackar ut och spring liksom. Två foundations. Vi har också bronzer, highlighter, rouge, puder alltihop, setting powder. Vi har de här Atomic Shakers.
Atomic Shake Lip Lacquer är de här, du vet folk har bara gjort så, du vet, de bara gnuggar hela ansiktet och de går ingenstans. Jag tog i Flame Matte och Ruby Shine, ett shiny och ett matte då. Sen så valde jag en pigment som man kan ha både på ögon och hela ansiktet. Jag har också, här har jag concealern, den valde jag i 04 Fair Neutral. Jag har också ett, åh vad gulliga. Jag köpte deras Mio, det här var julkollektionen, den var också nedsatt. Kolla, det är tre stycken mini läppoljor från House Labs. Som vi såklart ska testa. Och sen så har vi, det här var julkollektionen tror jag. Just det, det är en penna också. Det här är deras Intensity Eco Liner. Men ögonskuggspaletten tror jag var limited. Åh! Det ser ut som en harmonika, vad heter det? Munspel. Ja, kolla. Oh! Wow, vad vacker. Nu slängde jag den här lilla kartongen här. Superfin, så jag tänker definitivt, om ni vill det då såklart, att vi ska göra ett Full Face House Labs. Och det, alltså, det har frågats sedan dagen det släpptes. Och jag, förr så skickade de inte till Sverige. Och de har ju börjat med det då. Och då tänker jag givetvis att vi måste testa lite House Labs av Lady Gaga. Och därför jag tänkte också att jag testar hela skiten. Jag testar varenda liten produkt ifrån House Labs. Oj, oj, oj. Vad mycket prylar, men vi är tyvärr inte klara än. Eller tyvärr. Ja, du får se det som du ser. Gud vad jag har varit och pillat i håret. Det blir så när jag är lite uppe i varv och stressad och så. Undrar om jag kan sätta dem här tillbaka. Jag är så himla varm, sonny. Kanske skulle vi ta en liten fläktpaus. En liten lipglas. Jag har Makeup Stores lip oil. Är jag fin nu? Ska vi kanske borsta håret? Med lite My Molimenti borste. Oh, wow. I'm so pretty and so tired. Klockan är jättesent när jag spelar in det här. Men jag kunde bara inte låta bli när sista paketet kom. Och det är det här som står här nere på marken nu. När det här sista bauta-paketet kom nu på kvällen. Jag bara, okej Fredrik, see you later, bye. I'm opening this. Och det här är, ni kommer känna igen insidan av kartongen. Det är Beautybee. Och jag älskar Beautybee. Beautybee är också brittiskt. Och när Brexit kom, då slutade jag typ handla på Beautybee för att med tullar och sånt. Men de har ett europeiskt leverantör, alltså som de skickas ifrån. Och det är inga extra tullar och avgifter och ingenting. Så nu jävlar, jag gick hem alltså. Alltså nu snackar vi. Jag gick hem. Så tillsammans öppnar vi då den här. Jag tror jag får ha den här. Jag får nog hoppa bakåt lite. Det första som jag köpte, alltså jag, det här var ett sånt spontanköp. Ibland så fattar jag ingenting. Men det här är ifrån Mermaid Hair, deras travel-serie. Och det är en curl-tång. Alltså det ser ut som en sån jävla sexleksak. Jag kan på att jag köpte det, det borde jag haft med i den här videon. Jag tror att jag visat det på min Instagram. Jag har gjort massor av julklappstips på min Instagram med lite så här uddare saker. Alltså kolla, det är alltså en USB-locktång. Förstår ni? Alltså det här är skyddet alltså. Kolla, det är som en mini lockis. Och jag bara kände det att den här ska bli min liksom. Det här är alltså en full on USB laddad locktång. Skoja med mig. Det är min nya grej nu som jag inte kan sluta säga för övrigt. Ni har säkert märkt det, men skoja inte med mig. Det här är, oj oj oj. Det behövdes ganska mycket våld då. För att få tillbaka den här lådjäveln eller? Jaja, jag sätter dig där. Så taggad. Vad är det här då? Alltså, nej jag måste öppna den här först. Det här är från Made by Mitchell. Jag har nästan inte testat någonting från Made by Mitchell. Och det är också sån här jävla dunderviralt märke. Jag har testat typ ett blush liksom. Men ni frågar om det så mycket och då tänkte jag kör. Det här är då deras ögonskuggspalett. Eller en av deras ögonskuggspaletter. Och den ser så fin ut. Och Mitchell är ju sinnessjuk på ögonskugga alltså. Och jag valde då den här. Åh! Åh! Lord have mercy. Alltså jag vet inte ens. Alltså förstår ni hur mycket jag måste ha blacked out eller? Jag var helt sönderkörd på jobb Black Week ju. Efter alla adventskalendrarna du vet. Och bara levde i en stor, jag vet inte ens vad jag ska säga. Du vet, i en stor jävla bubbla i mitt huvud liksom. Men
Men snälla, jag hatar kartonger som inte vill stänga igen. Man bara, vad är din funktion då? Om jag inte ska kunna använda dig mer än en gång, vad ska jag ha det till? Det är som karar. Vad ska jag med dem till? Jättesöt liten pung i alla fall. Haha. Okej, okay. Och jag köpte ju då massor utav mer ifrån Made by Mitchell, kan jag säga. Bland annat, de här har ju gått viralt nu då på TikTok. Och det var den här var anledningen till varför jag beställde från Beauty Bay överhuvudtaget. För att slutsålda på deras egna hemsida. Och det här är alltså deras krämcases. Det är bronzers och rouge i krämformat. Och det är sån här jävla makeupartist våt dröm liksom. Jag orkar inte. De här så jävla taggad på. Och jag kan inte förstå att den var slutsåld i allting utom light som jag ville ha. Jag kan inte förstå vilken tur det hör. Jag passade också på från Made by Mitchell nu då, eftersom jag tydligen har, jag vet inte, psykiska problem. Ja, det har jag ju i och för sig verkligen. Det är inte ens roligt att skämta om. Psykiska problem och så skämtar jag om det igen. Lord have mercy. Jag behöver semester, okej. Okay. I alla fall, jag köpte den här också från Made by Mitchell då. Och det här är alltså skit i er stickkartong. Det här är alltså ett krämcase också. Jag slänger iväg de här kartongerna. För det första så är det en spatel. Alltså en, både en pensel men också en spatel som man kan gräva ur de här då, ur själva, vad ska man säga, ur själva liksom casesarna. Och det här var då den färgglada. Och jag har så lite sånt här, du vet, när jag makeupartister och sånt, då behövde man alltid ha sånt här hemma, för det fanns alltid tillfälle, du vet, där man skulle sminka något speciellt, typ Halloween och så vidare. Men jag har inte så mycket sånt, och jag tyckte bara att den här såg så fin ut. Plus att man kan använda de här extremt bra i typ cut creases, ögonskuggsbaser, läpp, om man ska ha en konstig läppfärg någon gång och så. Så den här passade på, och det heter deras color case då. Så den köpte jag också från Made by Michon. Hade jag något mer från Michon? Jag tror inte det. Good stuff inside. Ah, unbox me. Jag köpte jättemycket från Beauty Bays egna märke. För det är så jävla underskattat. De hade också 50% på allt från deras egna märke. Här köpte jag som ett kit med alla deras liquid cream blushes. Och som sagt, sov inte på Beauty Bays egna märke, alltså. Jag har jättemycket Beauty Bays egna märke här i. Jag har testat så mycket, och jag har massor av videor tidigare på kanalen, men det är så länge sedan jag brukade göra dem. Så jag, de ser ut så här, det är flytande blush. Och jag köpte då, det var som ett kit liksom med alla. Alltså några av singelfärgerna liksom var slutsålda. De färgerna jag vill ha, bland annat den här då som heter Spring. Och då kostade typ kitet med alla fyra typ lika mycket som en typ. Så jag köpte den med alla fyra. För att jag är psykopat. Åh, hur många pratar inte om det här då? Okej, hur många pratar inte om det här på TikTok då? Det här är alltså Beauty Crop. Varenda brittisk TikTokare och Instagrammare och YouTuber jag någonsin har följt bara, Beauty Crop är allt, och de har då ett Essential Primer Kit. Det är deras Poreless Primer, Gripping Primer och Perfecting Primer. Och den här Gripping Primer var den jag verkligen, verkligen, verkligen ville ha. Men den var såklart slutsåld i sin egenhet. Så jag köpte den här trio-grejen. Och den ska tydligen vara bättre än Milk Makeups Hydra Grip. Vilket tveksamt alltså. Men jag, inte den som är den. I will happily be proven wrong. Och ifrån Beauty Crop så slängde jag också med pressed powder bronzer. Den ser ut så här på insidan om ni vill se. Ser ni mina julnaglar? ASMR. Gud, trött nu hörni. Mm. Ska se här då. Den köpte jag också, bronzen där. Gud, har vi pratat i 40 min. Det går bra nu hörni. Ah, det här var också, de har liksom slagit in dem i något för att de säljer dem i bundles. Det här är alla deras lip oils, eller ja, jelly lip oils, också då ifrån Beauty Bays egna märke. Och det här är då deras lip oils. Ska vi öppna en där också så ni får se hur förpackningen ser ut. En ganska standard typ tub. Så här ser de alltså ut. Ska tydligen också vara så jävla bra. Vilket inte chockar mig ett skit, för att Beauty Bay gör så bra grejer. Alltså ögonskuggorna, ni vet ju redan att Beauty Bays 24, nej 24, 36, 38, vad är det? 42 är det, 42 paletten ni vet. Den färgen är min absoluta favorit färgglada ögonskugga någonsin. Och jag har ju då köpt lite mer paletter ifrån Beauty Bay, för att jag har, jag köpte helt enkelt den jag inte hade. Och det här är Tropical, en av deras nyaste. Åh! Oh, jag kom, I'm sorry.
Men alltså lägg av, alltså jag blir på riktigt typ sexuellt upphetsad utav den här paletten. Jag orkar inte, rosa och det är typ drömmen jag har, det är typ det jag har på mig nu. Nej men alltså de här är så fina, jag kan inte beskriva med ord. Vill du ha riktigt riktigt bra färgglada ögonskuggspaletter så har Beauty Bays egna märken några av de bästa på marknaden, punkt. Och de är så billiga. Och jag måste använda dem mer helt enkelt. Jag köpte också en ansiktspalett som någon på TikTok taggade mig och sa: det ser precis ut som Kajas. Så jag tänkte faktiskt att jag skulle göra en jämförelse mot Kaja. Det här är alltså deras facepalett i, jag vet fan, den ljusaste gissar jag. Ser svin nice ut. Och jag tänker kanske också, fast det kanske blir efter jul och nyår, för att inga av de här grejerna är super super nya. Men jag tänkte att vi kunde göra ett full face med Beauty Bay, by Beauty Bay också, om ni vill det. Och på grund av detta så passade jag på att köpa deras 18 piece brush set. Och det här är alltså allt du behöver för i penselväg. Alltså allt, vi ska se här. Och allting som nu ska vi se här. Om jag kan öppna den här. Nej men det här är i alla fall ett fullt kit med allting till ögon, bryn, läppar, you name it, men snälla. Har jag inget vast här eller hade jag inte det nyss? Åh, för fan, en sax här, fattar ni eller? Missing! Okej, kolla. Det är till och med en, det är för fan en portfölj med. Kolla. Gud vad den här luktar starkt av lim alltså. Det är ju då förpackningen antagligen och inget annat. Här är en, vad är det här? Ah, det är för att du såklart ska kunna, du ska kunna vika, ser ni? Så man kan ha dem uppställda så här. Ja, ah, och den här tänkte jag ju då, den här, jag behövde ju som jag sa tidigare idag när jag pratade på Pilus, inga fler penslar, men jag tänkte, om vi ska göra ett full face utav Beauty Bay, så tänker jag att då kör vi på, då kör vi fan på ett borstkit också. Kan inte låta bli. Jag har en tanning mitt som man fick på köpet när man köpte deras body base. Och den här har jag haft förut och jag älskar att ha den här på benen på somrarna. För det här är kroppssmink, den ser ut så här. Kroppssmink som får benen att se så jämna ut. För att jag får så lätt blåslagna ben och så. Så I'm very tired, eller very tired, very excited. Jag har inte haft den här på ett tag, men den är så bra. Jag köpte i light och då får man med en sån här liten tanning mitt. Men det är smink, inte brun utan sol. Sen så köpte jag också från The Beauty Crop då lite andra saker. Här var en grön ögonskuggspalett, mojito, mojito, mojito. Den är lite såhär mörkgrön. Men jag tänkte att jag kunde göra någonting med de här Beauty Crop grejerna då. Köpte också deras flytande bronzer. Den här ska tydligen, en av mina favorit brittiska youtubers älskar den här. Och gud, här har jag också köpt lite, undrar vad det var den här då? Alltså förlåt, men jag måste ju ha fått en hjärnblödning när jag beställde det här eller? Mer Beauty Bay i alla fall. Zaza! Hopp hopp! Glow filter och borste är ju det här. Ah, makeup sponges är ju det här såklart. De får vi testa i den videon med. Och glow filter. Det är en primer som är lystgivande tror jag. Ska se här. Jag tror att det här ska vara dupen för Challe. Challe Tille. Charlotte Tilbury alltså. Glow filter. Det ska vara en lystgivande grej. Och den tänker jag ju som klart åt den videon kanske om ni vill. Utöver det så har vi då en, då passar det på med läppstift och där är fyra läppstift och fyra läpppennor i en och samma förpackning. Blir det. Sen så köpte jag en Yummy Skin Serum Skin Tint ifrån Danessa Myricks. Och ni vet ju att Linda Hallberg är min idol och största förebild typ. Och hon älskar Danessa Myricks. När hon har sminkat mig de sista gångerna då har hon nog alltid baserna ifrån Danessa Myricks. Så den här köpte jag och jag hoppas att den här färgen är bra. Det är nummer 3. Och det sista men absolut inte minsta är den här som ni allihopa har sett på normal. Men jag har inte gått till normal. För jag har inte hunnit det. Men det här är alltså Cream One Trio. Det är alltså Revolutions dupe på Charlotte Tilbury. Glow, cream highlighter, cream contour bronze och cream blush. De här ska jag 100% testa mot Charlotte Tilbury. Och det hörni. Det var det. Damen har handlat, jag tänker ursäkta att det här är mitt jobb och att vi att vi tillsammans kommer att orientera runt det här. Jag ska försöka länka så gott jag bara kan nere i min beskrivning. Jag ska också
Jag ska försöka skriva allting och länka så gott jag kan nedanför till alla de här produkterna om ni är sugna på dem. Lämna en kommentar, lämna flera, lämna 15 kommentarer. Vilka utav grejerna vill ni se först? Skriv en priolista, skriv allting ni vill se i olika kommentarer, i samma kommentarer, på varandras kommentarer. I don't even care. Jag vill bara att ni ska tänka att det inte är jättemånga oinspelade videor kvar innan jul. Så vill ni se någonting nu, så let a girl know och jag ska göra mitt bästa. Om det är någonting också som ni tycker lämpar sig bättre för typ Instagram, shorts, TikTok-format, let me know. Och tack så jättemycket för att ni tittar på min kanal. Och så syns vi förhoppningsvis supersnart i en ny video. Nu ska jag bara sätta mig och gotta mig i allt det här. Ha en fin dag, så hörs vi igen snart. Mwah!